Tjena, David här med taktipset. Jag tänkte visa dig hur man byter ut en tegelpanna på ett brandtak. På gamla lertegeltak så är det lite svårare att ta sig runt utan att knäcka pannorna. Så det är därför ska jag visa dig hur man gör. Så här finns det ingen gångbrygga eller annan fästpunkt. Så jag kommer fästa den kring skorstenen. Nackdelen med det är att det sliter på livlinan. Men det klarar sig för den här gången. Utmaningarna med att ta sig runt på ett sånt här gammalt lertegeltak, speciellt när du får lite lutning, det är förutom att man kan knäcka pannor, det är att de kan vara lite hala. Det här är ju lav. Den blir väldigt hal, speciellt när det blir lite blött. Om man måste lägga tyngd på taket, då ska man försöka fördela sin kroppsvikt över flera takpannor. Men det bästa sättet att ta sig runt, det är att skjuta upp pannor. Så länge de inte är krokade så kan jag skjuta upp. Och då börjar jag med den näst översta pannan. Så. För då får jag en plats där jag kan sätta min fot i. Där ser jag pannan som är trasig. Här har jag reservpannan. När jag dragit upp första pannan så sätter jag min fot där. Nästa steg är att skjuta upp en panna bredvid och nedanför. Så jag tar den här pannan. Så gör jag likadant. Skjuter upp en där. Och så här. Växelvis. Och som ni ser sätter jag foten på en panna. Men jag håller i repet. Samtidigt som jag har ganska mycket tyngd på den här foten. Så då lägger jag inte så mycket tyngd på den här pannan. Nu när jag kommer fram hit så kan jag ta med väskan med reservpannan. Ta fram den. Lägger den där. Lyfter av den gamla. Sätter i den nya, sådär. Nu ska vi tillbaks upp. Tänk på att det är väldigt lätt att spräcka pannor och det kan vara ganska frustrerande när man ska byta en trasig panna och så spräcker man två på vägen. Så att, gör ni på det här sättet där ni lägger tyngden på taket istället för på själva pannan. Och om ni måste kliva på pannorna att ni försöker fördela vikten över flera pannor så kommer det gå bra. Det var det för den här gången. Vi ses på nästa taktips.